Disney. Hej Disney. Vad gör du för någonting? Klättrar du? Försiktigt. Kom. Disney. Disney, kom. Kom bebisen. Kom bebisen. Kom med. Disney. Kom. Kom då. Du trillar ju. Du trillar ju. Kom. Kom. Kom till mig för att se. Hej. Hur gör du? Åh, så snygg du är. Åh, så fin.